varför du har gjort det här egentligen. När köper du dina julklappar? Hur så? Har du varit på Åhléns någon gång strax innan jul? Nej. Nej. Jag köper mina julklappar i slutet av november. Jag kände det på lukten, lilla falköga. I november nästa år ska väl du och jag gå och handla julklappar i god tid. Ska vi köpa någonting i fint, fint siden som vi sätter på din unga kropp. Du vill det, eller hur? Och köp den! Vill du känna smaken av blod, falköga? Var fan fick du snön ifrån? Svara på frågan nu! Förbannade asen som inte kan handla sina julklappar i tid kommer in på julafton! Då kan inte barnen få sina julklappar. Vem fan tror du att du är egentligen? Tror du Gud eller? Gud. Ja. De kan inte få sina julklappar. Falköga, jag är inne i dig. Var det Arktis? Ja. Helikopter? Eller litet flygplan? Falköga. Svara på frågan, var fick du snön ifrån? Hallå, Falköga. Hjälp. Pappa, jag vet att du är oskyldig. Tomten skulle aldrig göra något sånt här. Men om tomten inte kommer, då är det många barn som blir ledsna. Oroa dig inte. Jag kommer se till att ingen tappar tron på dig i år.